Nigel, hör på. Jag har nyss hittat en karta som leder till en okänd ö. Vi har hittat den. Ön finns på riktigt. Det finns bara en varelse som kan lägga ett sådant fotavtryck. Söka skydd! Fort in här! Min strand satte på en ö full med levande dinosaurier! Okej, då, lyssna. Det står på kartan att det finns ett piratskepp gömt någonstans här på ön. Det kan vara våra nyckel ifrån den här ön. Allå, fort upp i vattnet! Hör du din stora fisk? Här är jag!